Nu den senaste filmen vi spelade in nu i sommars heter Linda Flickebarn. Och det är en realistisk film om en liten flicka som blir illa behandlad. Så det är så här inne du spelar in dina långfilm? Det är denna lokalen jag spelar in. Det är en ganska liten studio, så här får man bygga upp väggar och tapsera om och då till nya filmer. Nya. Du menar de bygger? Jag gör det ensam. Alltihopa gör jag själv. Från jag skriver de första bokstäverna i filmmanus tills att det är dags för premiär, så gör jag allting själv. Och hur får du råd då? Ja, det är en bra fråga. Bra bankförbindelser. Och hur skulle du vilja beskriva dig själv? Som tusenkonstnär. Vad innebär det? Jag tecknar, jag målar, jag skriver låtar, jag producerar grammofonskivor, jag filmar ju. Och jag är möbelhandlare, inredningsarkitekt. Jag har till och med ritat min egen sommarstuga. Och jag är stor djurvän. Har du några hälsoknep för att kunna hålla dig i så fin form och ha så många projekt på gång samtidigt? Jag äter gärna grönsaker. Kött högst 2 gånger i veckan. Härifrån Nore Norholds studio ska vi ut på inspelning på plats på Stora torget här i Laholm. Då får vi träffa några av Nores skådespelare, och jag har fått den stora äran att få en egen roll i Nores senaste produktion som har premiär till hösten 1997. Och än så länge går den under arbetsnamnet Romantiska sommarnätter. Nore, innan vi börjar inspelningen här skulle jag vilja fråga, vad är det för typ av scen vi ska spela in? Vi ska spela in en bil som kommer körande här med en farbror och en tjej. De försvinner ur bilen och går mot kameran. Då kommer den förrymda fången och sliter upp bildörren och byter kläder och försvinner ur bilden. Okej, vi får hoppas att det här går vägen. Nu ska ni alltså få bevittna en klassisk inspelning med Nore och Norholt som regissör. Gå emot kameran. Ja, ja. Nils kom för tidigt. Han får köra tvärt till dig. Där bort är bort. Ja, ja. Henrik, du går bort i den porten där. Du står där och skuggar Ebba då hon kommer ifrån banken. Ja. Du kommer inte... Du följer efter henne här på trottoaren. Du är sansat, men du börjar inte gå förrän jag har gjort tecken på att du ska komma. Vad taskig han var. Ja. Varför vill du vara med i Nores filmer? Nej, det är både roligt och... Ja, roligt att vara med. Ska pengar! Ska pengar! Hur kom det sig att du började spela film med Nore? Jag såg på, jag tror det var Terrapop jag såg. På vilken? Terrapop eller vad den heter. En sån här film, så var lite konstigt blod i den. Och det jag tänkte, nej, han får, jag ska visa han lite grann då. Så du är expertinkallad som ja, just sån här vålds... Expert, jag är inte direkt med. Blodspottare? Ja, lite grann. Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Jag har fått en flaska mage på mig. Ring efter ambulans! Jag ringer efter ambulansen. Nore, tror jag har några förutsättningar för att bli skådespelerska i dina filmer? Det kommer nog till att gå bra, för vi har väldigt bra anlag. Det verkar bra. Du Lars är producent. Vad är din uppgift i filminspelningarna? Jag hjälper till både med grejer, att hämta grejer och så, även vad som händer bakom, en del bakom kameran. Alltså. Ja. Är du med och spelar ibland också? Ja, jag har varit med och spelat tidigare. Ja. Vilka filmer har du varit med i? Jag har varit med i Kalla kurar, och Terror och Anna-Lena. Gjorde du en bra insats? Ja, det, jag vet inte vad de tycker, men jag frågar vad Nore själv vad han tycker. Är han duktig? Jag lämnar inga kommentar. Ja, det får jag. Tack snälla för att vi fick komma hit. Det var jättespännande att se hur du arbetar. Ja, tack ska du ha. Från Nore Norholds Laholm ska vi tillbaka till verkligheten i studion.